Så där då, då ska jag visa då hur det här ser ut grafiskt. Jag startar GeoGebra och så sen så stoppar jag in den här funktionen som jag bestämde. Det var då i den tidigare i A-uppgiften. 2 delat med X-2. Det är den som vi har i våra böcker. Och den ser ut på det här sättet. så. Nu ska jag ta och skriva funktionen G av X. Så jag skriver här då G av X är lika med och den var ju funktionen f av X. Så då skriver jag F av X. Och så sen skulle jag lägga till plus 2 här, så plus 2. Och då ser ni att jag får en ny linje här. Den är lite smal men den går förhoppningsvis se. Jag kan göra den lite tjockare. Vi ska se utseende ökar den till nio punkter. Sådär. Så ser man att g av x blir eh, högre. Och den förskjuts då med två steg eftersom det står f av x och så står det här vad jag ska göra för att komma till g av x. Jag ska lägga till två för alla funktionsvärden som jag har på f av x Så där ser det ut grafiskt.